Ja, utmaningarna framåt är ju som vi säger att industrins konkurrenskraft avgör. Och jag vill slå ett slag för produktiviteten. Produktiviteten är det medel vi använder för att skapa mer resurser. Och här kommer då den diskussion om flexibilitet som vi har som grundförutsättning i vårt ställningstagande i avtalsrörelsen. Tid, pengar och lagstiftning runt det hela. Skapa flexibilitet. Vi måste baka kakan för att fördela den. Har vi inte produktivitet finns ingenting att fördela.